Leo, Lucian, kan du lägga den här på den feta TV:n? Sen vill jag att du lägger en på den surfplattan också. Och sen när ni öppnar så hämtar jag grejerna direkt. Och det bästa skulle vara där kyl- och fryspaketet. Alltså jag behöver verkligen en ny kyl- och frys. Det hade varit riktigt supernice alltså. Hallå, gå inte! Stanna då! Jag kan spela på din syras bröllop eller...